stupid! What the fuck? I take cover! They tried to fucking shoot me! Do you speak Swedish? Yeah. Ja. Hur så? Därför. Jag vet att det har varit en man i den här basen. Eller läget. Det är många man att vara här. Men, han var storväxt, hade en hjälm och mask på ansiktet. Där! En mask på ansiktet. Det är dum nu. Aha! Jag tror jag förstår. Vet ni om någonting? Jag vet inte vem det är, jag vet inte vart han är. Men han har varit här, ja. Ja, då skulle jag vilja veta varför ni ska ha åt honom. Det är hemligstämplat. Det har ni inte med att göra. Det verkar vara hemligstämplat vart han är också. Top scientists on the zombie virus that appeared just 2 weeks ago. They released information saying that the symptoms to watch for are aggression, foaming from the mouth, and deterioration of motor skills and an unbelievable... Dr. K. That is my name, sir. That's your name. And what is your name, if I may ask? My name's Jesterface. Good evening, Jesterface. I'm sent across the planet, but I believe we've met before. I do think so, sir.
Vi har mycket jämstrider nu. Vi gud vad det är. Det är något viktigt. Jag ser den incoming! Vi har mycket jämstrider nu. Have a taste of him! Oh, brother! Please, Ja, vi kan få. Kom, fort, kom. Fan var det här. Fix hitting a lot. Thank you.
Nej, nej! Jag bor så här och håller dörren! Sluta! Gonna have to leave it then. Kalla in Sierra, fråga om det går bra. Nej, vi skulle ta in man dit, sen så får vi gå igenom det där. Thank you.
Ni, upp med händerna. Upp med händerna. Häv upp händerna. Han är bara funnen. Han har lite fingret. Häv upp händerna. Nu! Upp händerna!